att komma in och kolla. Fuskar du? Ja. Nej. Nej, nej, nej. Jag tänkte att vi ska ta mitt kontroll. Bobbin, har du inte en vanlig hörlur till micken? Som du jo, kan? Men jag förstår, vadå, brusar det? Nej, det låter så illa när du varje gång du trycker på tangentbordet. Mitten är en ute bakom lådorna, typ. Döda han. Döda han, fan, fan, fan. Typ så, eller? Jo. Yeah. Vi jobbar A här, tror jag. Ja, kör. Den kommer med in. Shit. En är bil. Två är bil. Shit! En är mitt. Två, båda är mitt. Ace baby, ace! Jag vill ha... Ooh! Ah! Jag tror inte!